Karlskrona i SHL-vassen. Nej, det är efter sådana här säsong tycker jag vi är hemma där. Vi har gjort det fantastiskt hela säsongen och väg som lag och nej, kolla publiken här som är här. Vi ska få en våra. Vi satt långt in idag. Var det lite spänt i början? Jag vet inte om det var spänt, men lite uddlöst. Vi jobbade på, kom in i det och trodde på det hela tiden. Var det en jävla tro in på sista. Det var lugnt, vi satt tyst och bara där fixar vi och det går vi in och gör. Det är så jävla magiskt alltså. Förutom idag då, varför är ni där ni är nu? Ja, jag vet inte, vi har underbara grabbar som krigar på varje roll som blir bättre och bättre hela tiden. Nu ser Kjell, Matnudas, alla de här som är kliv fram av Tushkin. Och ni blir bara bättre och bättre och trygghet i laget och här är det liksom massa grejer. Vad är det för känsla där inne nu? Ja, jag är gråtfärdig. Det är nära nu alltså. Det är häftigt. Grattis. Tack.